Chip Chip Hallå är på Science Fiction Bokhandeln, så är nu Niklas Krog, en stor svensk fantasyförfattare, här och signerar. Men innan signeringen tar vid så ska vi ställa våra klassiska mässfrågor. Så jag börjar med, vad läser du just nu? Just nu läser jag en bok som heter Det tusende av Petter Lidbeck. Och handlar om någon sorts framtidssjukdom där bara var tusen människor överlever. Och de flesta dör, och de här som överlever, de hamnar på en ö där de får ta hand om alla döda kroppar. Och så är det en hemsk och kort, snabb och kortläst historia. Jättebra. Om du skulle få välja en person, oavsett om den är levande, död, påhittad eller verklig, att gå på här på mässan med, vem skulle det då vara? Och motivera varför? Oj. En av mina favoritförfattare är James Ellroy. Han skriver kolsvarta deckare som utspelar sig mycket 40-50-talet Los Angeles. Han är verkligen stenhård. Honom skulle jag gärna gå runt här med och höra lite vad han har att tycka om mässan och hela upplevelsen. Jättebra. Och den sista, fall du har någon författare eller någon bok som har inspirerat dig särskilt mycket? Ja, det måste ju vara Bröderna Lejonhjärta. Astrid Lindgrens Bröderna Lejonhjärta. Den sparkade omkull mig fullkomligt när jag var 12-13 år gammal. Tack så hemskt mycket för dina fina svar. Vill du säga någonting om dig själv och om dina böcker, så får du jättegärna höra det nu. Absolut. De här nya böckerna som har kommit, Legenden om Tam, två böcker som heter Skogsflickan och Bästens håla, handlar om en liten så här klassisk tolkenberg som lever i ett dvärgsamhälle i en stor bergskedja, och den här dvärgen Tam, han längtar ut. Så han går ut i skogen och träffar träd som pratar, som man är runt och pratar, och massa sköna äventyr utan massa våld och hemskheter, utan bara kul och sådär snittefantasy som är, jag sitter och skrattar själv när jag skriver. Så att himla kul att jag kunde ha tillbaka av det. Tack så hemskt mycket. Välkommen till signering. Mm.